Hej, jag heter Isak Ingerholt och jag ska presentera en uppgift från kursen Hållbar utveckling för ingenjörer. Och den här uppgiften går ut på att göra en backcastingmodell för ett eget valt scenario. Ja, så då börjar jag. Så backcasting kan användas för att försöka nå fram till ett visst framtidsscenario man vill ha. Och i backcasting så tänker man sig ett framtidsscenario och man går sedan bak till nutid och försöker planera vad behöver vi göra för att nå fram till det här framtidsscenariot. Så istället för att kolla på dagens trender och försöka ta reda på vart kommer dagens trender leda oss, så väljer man ett scenario och försöker påverka trenderna och ens val så att vi kommer till det framtidsmålet. Så modellen består av fyra delar. I den första delen så kommer jag prata om målsättning och nyckeltermer. Jag kommer också sätta upp lite antaganden som vi gör för vår modell, eller för min modell. Den andra delen är utgångspunkten, så hur läget ser ut idag. Och tredje punkten är framtidsvisionen. Och här presenterar jag också skillnader mellan vår utgångspunkt som vi har idag och också skillnaden mellan utgångspunkten och framtidsvisionen. Jag kommer också prata om brytpunkter, vad som krävs för att få den här framtidsvisionen att bli sanning en dag och strategier för att klara av att få igenom de här brytpunkterna. Och den sista fjärde delen är att prioritera bland de olika strategierna som jag kommer presentera. Så först då har vi målsättning och nyckeltermer. Och mitt mål i min backcastingmodell är att Sverige ska ha 100% förnybar elproduktion och konsumtion år 2030, så om 10 år. Och det här scenariot har jag valt utifrån att Energimyndigheten har satt upp målet att om 2040 vill ha 100% förnybar elproduktion. Men då tänkte jag försöka göra det lite mer ambitiöst och fundera över vad som kan behöva krävas för att nå det målet redan 2030. Och med förnybar elproduktion så menar jag att energikällan måste förnyas naturligt hela tiden. Så det kan till exempel vara ett vattendrag som ständigt fylls på med nytt vatten, vindkraft där ständigt blir nya vindar, solenergi där ständigt förnyas solstrålar och i det här fallet också värmekraft. I värmekraft så förbränner man bränslen och i Sverige så används det till ungefär 90% biobränslen för värmekraften. Och biobränslen räknas som en förnybar produkt och vi får det från skog som naturligt växer på nytt. Men de andra 10% står för de andra 10% är från fossila bränslen i värmekraften. Men detta håller idag på att fasas ut och jag kommer därför anta att värmekraften är förnybar i den här modellen. Och något som inte är förnybart är kärnkraft och användning av fossila bränslen. Och jag kommer då anta att värmekraft är förnybart och jag kommer också anta att elanvändningen 2030 kommer vara 150 terawattimmar. Det är baserat på Energimyndighetens beräkningar för vad den kommer vara 2040. Då kommer den vara 160 från dagens 135. Och då antog jag att den kommer vara 150 terawattimmar år 2030. Och vad är då vår utgångspunkt? Jo, 2020, så förra året, då hade Sverige en elproduktion på 160 terawattimmar. Och 110 av de terawattimmarna var förnybara. De här förnybara terawattimmarna bestod framförallt av vatten, vind och värmekraft. Solenergi har fortfarande en väldigt liten andel av svensk elproduktion, men det håller på att bli mer. Och resterande av den här elproduktionen var från kärnkraft. Och 2020 så hade vi bara en elanvändning på 135 terawattimmar, så vi producerade ungefär 25 terawattimmar mer än vad vi faktiskt använde. Och det här
den här elen exporterade vi till utlandet. Så, och framtidsvisionen är då att år 2030 ha lika stor förnybar elproduktion som vi har elanvändning, så att vi blir helt självförsörjande på förnybar el. Och det hade inte heller skadat att kunna exportera förnybar el, men det är inte med i den här framtidsvisionen. Och som sagt så uppskattar vi att vår elanvändning i Sverige om 10 år kommer vara 150 terawattimmar. Och vår nuvarande produktion av förnybar el är 110 terawattimmar. Så det betyder att vi under de här 40 åren, nej inte, under de här 10 åren skulle behöva utveckla vår förnybara elproduktion med 40 terawattimmar per år. Men vi ska inte stirra oss blinda på den här siffran 150 terawattimmar. För det kan vara så att om vi vet under planeringen att vi förstår att vi kommer inte kunna bygga ut så mycket ny förnybar elproduktion, så kanske vi måste istället försöka begränsa vår elanvändning så att vi istället hamnar på en lägre nivå, lägre än 150 terawattimmar. Exempelvis redan idag, om vi behöll vår elanvändning på 135 terawattimmar, så skulle vi fortfarande behöva utveckla 25 terawattimmar extra elproduktion. Och viktiga brytpunkter för att uppnå det här målet är 1. Att öka förnybar elproduktion. 2. Att minska elanvändningen eller bevara elanvändningen som vi har nu. Och 3. Att avveckla kärnkraften. För det är egentligen bara kärnkraften som idag är vår enda icke förnybara energikälla. Men vi kan inte bara avveckla all kärnkraft nu, för då skulle vi inte ha tillräckligt med el, och då skulle vi behöva importera el som troligtvis inte kommer från förnybara källor. Och jag har kommit fram till 4 stycken strategier för att klara de här brytpunkterna. Den första är att utveckla vattenkraften. Den andra är att utveckla vind och solenergi. Den tredje är att sänka elanvändningen till en så låg nivå att vi har tillräckligt med förnybar elproduktion. Och den fjärde är att behålla nuvarande elanvändning de här kommande 10 åren och fokusera på antingen strategi 1 med vattenkraften eller strategi 2 med vind- och solenergin. Och för att prioritera mellan de här olika strategierna så kommer jag gå in i lite mer detalj på varje strategi och dess för- och nackdelar. Som jag då börjar med vattenkraften. Att utveckla vattenkraft skulle absolut röra oss i rätt riktning i fråga om förnybar el. Vi skulle få en väldigt säker energikälla. Men tyvärr så är inte den här strategin särskilt flexibel. Vi har redan ett väldigt utvecklat vattenkraftssystem i Sverige. Och om vi skulle utveckla mer så skulle vi behöva göra det här i älvar och vattendrag som är skyddade av miljöbalken. Och därför så ser inte framtiden så ljus ut för att utveckla vattenkraft i Sverige. Och dessutom så går det inte att göra vattenkraften som vi har särskilt mycket effektivare, utan de har redan väldigt bra avkastning. Men samtidigt så hade det att utveckla väldigt bra vattenkraft. Det har en väldigt bra avkastning på just energiproduktionen. Men det skulle få andra problem som ekologiska problem. Vidare hade att utveckla vind- och solenergi också rört oss i rätt riktning. Och vind- och solenergi har inte det här flexibilitetsproblemet som vattenkraft har. Vind- och solenergi kan vi bygga i princip vart som helst där det finns öppen mark. Och det finns mycket mer potential för att bygga ut vår vind- och solenergi. Och det ger också en god avkastning. Att bygga ut vind- och solenergi blir en investering i förnybar och billig energi i framtiden. Och tredje strategin då, att sänka elanvändningen till vår förnybara produktionsnivå. Det skulle absolut röra oss i rätt riktning. Om vi lyckades med det så skulle vi
nå vårt mål. Men det är tyvärr inte särskilt flexibelt. Vi skulle behöva sänka vår elanvändning en hel del, med 25 terawattimmar per år. Och det här skulle troligtvis leda till stora livsstilsförändringar som skulle vara svåra för samhället och för individer att genomgå. Och det skulle också leda till dålig avkastning, eftersom att ekonomin skulle påverkas väldigt mycket av det. Precis, så skulle mycket industrier till stor del behöva stanna upp, och allting skulle gå lite långsammare ett tag. Men sen har vi kommit till den fjärde strategin, som handlar om att behålla nuvarande elanvändning och sedan fokusera på strategi 1 eller 2 för att få upp vår förnybara produktion till vår nuvarande elanvändning. Det skulle också röra sig i rätt riktning, uppenbart. Och det har en helt okej flexibilitet. Det skulle också kunna leda till vissa livsstilsförändringar, eftersom att vårt samhälle idag blir mer och mer elektrifierat. Så vi skulle behöva se en effektivisering av den energin som vi har, och en minskad energiförbrukning i folks vardagsliv och också i företags- och industrins vardag. Men jag tror att det skulle ha en god avkastning. Det skulle bli ett stort incitament att göra produkter och industrikedjor mer energisnåla. Och jag tror att efter vi hade nått det här målet, så skulle vi ha en extremt bra potential att med en senare ökad elanvändning stärka ekonomin. Så som slutsats så tror jag att det skulle vara bäst att kombinera strategi 4 med strategi 2. Alltså att vi försöker behålla vår nuvarande elanvändning så gott det går, att vi inte ökar den särskilt till 2030. Och sedan bygga ut mycket vindkraft och mycket solkraft. Tillräckligt för att få ungefär 25-30 terawattimmar mer el. Och det här skulle bli en tillfällig lösning för att nå målen 2030. Och det skulle troligtvis bli ganska tufft, eftersom att vi skulle behöva nå de här målen samtidigt som vårt samhälle blir mer elektrifierat. Och vi skulle behöva spara på resurserna ganska mycket. Men jag tror att om vi lyckas nå det vid 2030, då har vi redan en stark förnybar produktionskedja som vi sedan kan utöka, och då kan vi också öka vår elanvändning samtidigt som vi har investerat i väldigt effektiva industrier och produktionskedjor. Yes. Och det var allt för mig. Tack så mycket.